Jag heter Helena Hallonen och är forskare på Invensia i Stockholm. Kul att jag får din uppmärksamhet i några minuter. Som du vet är en av våra tids största utmaningar idag klimatfrågan. Därför satsas det rejält med forskningsresurser på att ersätta de gamla fossila materialen med förnyelsebara. Faktiskt så mycket att vi redan är en bra bit på väg och har produkter inom räckhåll. Allt som kan göras av olja kan göras från skog. Ved från träd är hårt, starkt och styvt, och i veden fungerar hemicellulosa och lignin som lim. Förpackningarna kan limmas ihop och hemicellulosan fungerar som ett barriärskikt. Mjölken håller lika bra och förpackningen är komposterbar. Och det här är redan på väg att bli verklighet. Även själva cellulosan som bygger upp fibriller och nanocellulosa som vedfibern består av är riktigt häftig. Det är starkare än stål och går att göra elektriskt ledande. Vi skulle kunna göra bildskärmar av papper eller tavlor som ger ett behagligt sken i mörkret. Förpackningarna skulle kunna ändra form, till exempel vara liten i butiken när man köper den, men bli ett vackert konstverk sen när man öppnar den hemma. Eller förpackningar som signalerar när det är dags att äta upp maten innan den blir gammal. Och om man pressar ihop blöta fibrer i hög temperatur får man styva och hårda material. Och ytan, den kan modifieras så att den tål vatten. Tänk dig tallrikar och glas med en superhydrofob yta som knappt behöver diskas. Starka lättviktsmaterial av nanocellulosa kan vara kärnan i möbler. Du skulle få en soffa som är lätt som en kudde. Tänk vad lätt när du städar. Starka lätta material kan vi göra av kolfiber från skogen. Tänk en kolfibercykel av lignin. Bilar av kolfiber blir lättare, starkare och drar mindre bensin. Och av cellulosan går att göra batterier och solceller. Så hela bilen blir en stor solcell som laddar och driver den. Varför inte bygga hus fulla av solceller där väggarna reglerar värme och lagrar el? Du skulle kunna ladda din smartphone var som helst. Bra va? Av vedfibrerna, cellulosan, gör vi idag redan textil. Snart kanske vi kan väva in elektronik i kläderna så att det byter färg och tryck. Eller varför inte gardiner som laddas av solen på dagen och blir belysning på kvällen? Nej, nu får jag ge mig. Men det här var bara några av de framtidsprodukter vi faktiskt forskar på. Vad tror du själv man kan göra av fibrerna i framtiden?